men det betyder ganska mycket. Skellefteås midsommartrav, det är som en riktigt, riktigt stor V75-helg. Ja, nu är det ju det att jag har ju kommit till åldern, så jag har ju som glömt ganska många minnen. Men ett minne som har etsat fast i mig i det här huvudet, det är ju i alla fall när jag vann med Håsson och sprinterpokalen. Så att det var väl bra. Nu så skulle jag ju hemskt gärna vilja vara med och ta in några nubbar och grejer, men tyvärr så är det väl något travlopp som hägrar. Jag tror att det var midsommartrav på Hagmyren.